Hej, här kommer den andra videon i delområdet derivata. Vi ska kolla på någonting ganska tekniskt som kallas för gränsvärde eller limes på ett fint språk. Limes är latin gissar jag. Det här visar sig vara någonting som hjälper oss att hitta ändringstakt, exakt ändringstakt för funktioner så vi kan se hur mycket den ökar, en funktion ökar eller minskar för olika x-värden. Och det är praktiskt för då kan vi räkna på saker som inflation och energiförbrukning och hastighetsändringar och allt vad det kan vara. Inom ekonomi, användbart naturvetenskap, ja, you know. Såg vi i förra videon. Det här är en ganska teknisk grej, gränsvärden. Och en hel del elever har svårt att greppa det. Och det förstår jag, för det är, liksom, det är ett knivigt område. Många lösa delar i gränsvärde. Kanske är det så att det här liksom mognar med tiden så att du känner om 2 veckor att du förstår gränsvärde bättre. Kanske känner du inte det. Och då kan jag trösta dig med att jag vill påstå att gränsvärde, hantera gränsvärden är inte någonting som är nödvändigt för att få E i matte 3. Det här är snarare någonting man vill ha koll på för säg, betyg C och uppåt. Men jag tänker visa det i alla fall och förhoppningsvis får ni grepp av vad gränsvärden handlar om. Om jag lyckas förklara det på ett någorlunda tydligt sätt. Jag tänker börja med ett exempel. För det är så här vi kommer använda gränsvärden i matte 3 för allra mesta. Jag kastar fram ett rationellt uttryck som ser ut så här. Och sen så frågar vi oss, vad är f av minus 1? Vad får det här för värde om x är minus 1? En ganska lätt fråga för att det får inget värde alls. Det är odefinierat eftersom nämnaren kommer bli 0. Om x är minus 1 så blir nämnaren 0, delar med 0 blir bara knasigt. Och därför är det här uttrycket inte definierat då. Men, om vi skulle liksom säga, täppa igen det här hålet så här. Vilket värde skulle vi i så fall vilja ge för f av minus 1? Jag säger inte att f av minus 1 är någonting, men om vi skulle bestämma det till någonting. Vad borde vi välja i så fall? Vilka kandidater har vi? Ja, det här är ett snällt rationellt uttryck för vi kan förkorta bort x plus 1 i både täljare och nämnare här. Och det betyder att det här uttrycket är samma sak som x minus 2 i alla lägen där x inte är minus 1. Så om vi skulle försöka täppa igen det här och säga att vi bestämmer ett eget värde för f av minus 1. Då är det rimligt att använda minus 3. Vi ska kolla närmare på det här. Här är en graf för den här funktionen, det rationella uttrycket. Det beter sig precis som x minus 2, den här raka linjen, i alla lägen, utom i den här punkten, när x är minus 1, för då är den odefinierad, har vi tom punkt här. Därför är det rimligt, om vi skulle hitta på något värde, att fylla igen med att ta den här punkten. Så. Vad har det här att göra med gränsvärde? Jo, man kan säga att ett gränsvärde är ett sätt att bestämma vilket värde ett uttryck borde ha. Även om det skulle vara så att man kollar på punkter där uttrycket inte är definierat. Och ibland så kan man då hitta punkter, hitta värden som är rimliga att använda i de här tomma punkterna. Ibland inte. Så, skrivsätt för gränsvärde, det här är ganska komplext, är det här. Man säger att den här första grejen betyder att nu kollar vi på ett gränsvärde och vi kollar på ett gränsvärde när x rör sig mot minus 1. Okej. Vi ska bestämma ett gränsvärde när vi tittar på för det här uttrycket. Och så är det någon som har kommit fram till att gränsvärdet, än så länge då, vad det här borde bli när x är minus 1, det är minus 3. Matematiskt, eller så här, ett annat sätt, en annan ordning att säga det. Det här uttrycket borde bli minus 3 när x är minus 1. Det är inte minus 3, men det borde bli minus 3, kan man tycka. Det här pilen där, x pil minus 1, det betyder går mot inom mattespråk. X närmar sig minus 1. Det uttalas gränsvärdet för f av x, eller det här långa uttrycket, när x går mot 3, minus 1 ska det bara stå. Okej, är minus 3. Jag väntar lite grann på tecken här. Jag ber om ursäkt för det. Så, om vi ska uttrycka oss lite mindre slarvigt så är det egentligen, eller ja, egentligen så att det man pratar om är att det här uttrycket kan bli hur nära minus 3 som helst. Det närmar sig minus 3 och det finns ingen gräns för hur nära det kan komma när x närmar sig minus 1. När x kommer närmare och närmare minus 1 så blir det här närmare och närmare
minus 3. Och går vi bara tillräckligt nära minus 1 i x-värdet så kan vi komma hur nära minus 3 vi vill. Och vad betyder det? Jag tänker peka lite på grafer och sånt här. Här har vi grafen för uttrycket igen, grafen för funktionen. När x närmar sig minus 1, det betyder att vi kommer närmare och närmare här. Att x är minus 1. Vad får funktionen för värde då? Ja, det kommer närmare och närmare minus 3 här på y-axeln. Och då säger man att gränsvärdet för uttrycket när x går mot minus 1 är minus 3. Nu känns det som att jag säger samma sak om och om igen. Jag hoppas att du inte riktigt känner likadant. Och gränsvärdet handlar då alltså om vad det är man närmar sig. Inte vad funktionen har för värde i när x är minus 1. Utan vilket värdet det närmar sig när x närmar sig minus 1. All right. Vi ska se om vi kan använda det här på något vis. Gränsvärden och funktionsvärden. Vi börjar med ett fint och väldigt snällt exempel. Vad är gränsvärdet för x kvadrat plus 5 när x går mot 3? Det vill säga, vilket värde närmar sig det här, x kvadrat plus 5, när x närmar sig 3? Ja, vi kan konstatera att det här uttrycket är faktiskt definierat när x är lika med 3. Vi har inga konstiga singulariteter eller sånt där. Då när x är 3 så är det här uttrycket 14. Vi kan också konstatera att det här uttrycket gör inga konstiga hopp. Vi accepterar det. Det är ingen sån där diskontinuerlig funktion eller sånt. Framförallt är det en kontinuerlig runt x lika med 3. Och det är trevligt. Det betyder att det här uttrycket måste ju närma sig 14 när x närmar sig 3. För att liksom en kurva som går genom y lika med 14 någonstans. Och när vi kommer närmare och närmare värdet 3 i x-led så kommer vi närmare och närmare värdet 14 i y-led. Alltså är gränsvärdet, zooma in så vi kan se bättre, gränsvärdet för det här 14 när x närmar sig 3. Okej, det är det snällaste fallet. När gränsvärde och funktionsvärden sammanfaller för vi har liksom definierade funktionsvärden i de punkterna vi kollar på. Då är det lätt att bestämma vilket värde uttrycket borde ha. Ibland kan vi inte bara sätta in x-värdet och läsa av vad gränsvärdet blir. Och det är det vi kommer kolla på mest i den här kursen då. Så som det här. Vad är gränsvärdet för det här uttrycket när x närmar sig minus 5? Då kan vi konstatera att uttrycket är inte definierat när x är lika med minus 5. Sätter vi in x lika med minus 5 så får vi division med 0 och det funkar dåligt. Hur kan vi i så fall hitta vilket värde det här borde bli? Vad det här närmar sig. Vad det här kommer närmare och närmare när x närmar sig minus 5. Ett sätt är att göra det här algebraiskt och det är det trevligaste sättet. Kan vi göra algebraiskt så vill vi det. För att då har vi liksom gjort generella lösningar. Och det är bra. Och det visar sig att vi kan faktorisera täljaren till det här fina uttrycket. Det gör vi med en polynomfaktorisering som vi jobbat med tidigare. Det kommer jag inte gå igenom just nu. Och det här uttrycket, här kan vi förkorta bort x plus 5 i täljare och nämnare. Och då får vi 2 gånger x minus 1. Och det uttrycket och det uttrycket är exakt samma sak förutom när x är lika med minus 5. Så liksom, i alla andra lägen än just det här x lika med minus 5, det som vi närmar oss, så beter de här sig lika. Det betyder att det här uttrycket, det kommer definitivt närma sig, nu ska vi se, minus 12. När x närmar sig minus 5. Och då måste det här uttrycket också närma sig minus 12 när x närmar sig minus 5. Vi är inte framme vid minus 5, men vi är oändligt nära. Och då kan vi komma oändligt nära minus 12 i det här uttrycket som är där. Så vi skriver att gränsvärdet för långa uttrycket är minus 12 när x går mot minus 5. Eller limes när x går mot minus 5 för 2x kvadrat plus 8 x, det har nog glömts bort ett x där, plus 8x minus 10. Genom x plus 5 är lika med minus 12. Be om ursäkt för den missan. Så. Det är det snälla. Nu ska vi se. Så kan vi jobba med det algebraiskt. Och det kan vi göra ganska ofta. Och alla de viktiga fallen i den här kursen kan vi lösa algebraiskt. Men. Så finns det ibland så att vi måste. Jobba numeriskt med gränsvärden. Och det kommer faktiskt finnas ett par viktiga sådana fall också i den här kursen. När jag tänker på det. Vad blir gränsvärdet för det här uttrycket när x närmar sig 2? All right, vi testar det här uttrycket definierat när x är 2. Så
Bara, nej, det är inte, vi får division 0, typiskt, då har vi inte den snabba genvägen. Kan vi faktorisera täljaren och bryta ut x-2 och förkorta och sånt där? Förmodligen inte, eller så här, ingen metod som vi känner till i alla fall. Men vi kan kolla för hand, liksom räkna ut vad blir värdet på det här när x kommer närmare och närmare 2. Och det här är ett litet pill på räknaren som jag tänker visa hur man kan tänka kanske det viktigaste. Okej. När x närmar sig 2 och så skriver jag från vänster, det vill säga när x är lite mindre än 2. Om vi går på x-axeln åt höger och går framåt 2 så kan vi kolla, gör en fin tabell så här för då blir det lättare att läsa. När x är 1,99, det är nära 2, så räkna ut vad blir uttryckets värde då. Det blir det här 0,50126 decimaler på det. Slänger på en 9 till, nu är jättenära 2. Då blir det här. Slänger på en 9 till bara för att vi kan. Så räknar vi ut på räknaren. Okej, det här verkar närma sig 0,5. Det är min gissning. Okej, så när x närmar sig 2 från vänster, lite mindre än 2, så verkar uttryckets värde gå mot 0,5. Men om vi ska vara duktiga, och det ska vi, så ska vi också kolla vad blir uttryckets värde om x är lite mer än 2. Så då kollar vi. När x är 2,01 så blir det här. När x är 2,001 så får vi det här. Det här är också väldigt nära 0,5. När x är 2,0001, det vill säga skitnära 2, ja, då ligger vi jättenära 0,5 i uttryckets värde. Och då drar jag slutsatsen att det också verkar gå mot 0,5 när x är lite mer än 2. Det behöver faktiskt inte bli samma. Det finns en del jobbiga uttryck som inte blir det. Men det här blev samma och det var ju skönt. Det vi har gjort här är att vi har kollat, jag har ritat upp en graf för just det här uttrycket. Vi kollar, vad händer när x är lite mindre än 2, kommer närmare och närmare 2 från den sidan. Jämfört med, och så kollar vi vad händer med funktionsvärdet när vi närmar oss 2 från den sidan. Och i båda fallen så närmar vi oss 0,5 i funktionens värde här, i värdet. Tekniskt så kan man skriva här vänstra gränsvärdet som x går mot 2 minus. Det kallas för vänstra gränsvärdet. Och samma sak med högra här, då kan man skriva 2 plus om man vill. Det här är verkligen en överkurs, men det kan vara kul att ha sett det. När vänstra och högra gränsvärdet blir samma, då finns det ett gränsvärde. Och då ser vi att gränsvärdet i det här fallet då är 0,5. Blir de olika så finns det inget gränsvärde. Det finns ett högre gränsvärde och ett vänster gränsvärde kanske då, men inget liksom helt gränsvärde. Okej. Okay. Så finns det gränsvärden som är odefinierade. Gränsvärden som inte går att täppa igen på något bra vis. Liksom luckor som inte går att fylla. Till exempel det här. Vad är gränsvärdet för det här uttrycket när x går mot plus 1. Då får vi ett uttryck som är odefinierat när x är lika med 1, för vi delar med 0. Vi har ingen rimlig metod för att förkorta bort nämnaren. Vi kan inte faktorisera och göra något fint, jobbigt. Då kan vi undersöka vänstra och högra gränsvärdet numeriskt som vi gjorde innan. Vi kollar liksom för hand. Vad blir det här? Vilket värde får det här när x är väldigt nära 1? Jobbar med det, sätter upp tabeller. Och så upptäcker vi att det högra gränsvärdet, det är oändligt. Det blir hur mycket som helst och positivt. När x är lite mer än 1. Det vänstra gränsvärdet, det är minus oändligheten. När x är lite mindre än 1. Då får vi också någonting som är oändligt men negativt. Och hade de här varit samma, oändligheten i båda fallen, så hade vi kanske sagt att gränsvärdet är oändligheten, om vi är lite slarviga. Men nu är de olika, och då blir vi tvungna att säga att det finns inget gränsvärde. Vi kan också säga att det är odefinierat om vi vill, men att det saknas är kanske lättare att förstå. Så, det är gränsvärden. Gränsvärde, också kallat limes, berättar vad ett uttryck borde ha för värde, eller vad ett uttryck närmar sig för värde för ett visst x-värde. De är bland annat användbara då för att täppa igen hål i uttryck som är odefinierade i vissa punkter. Och vi skriver dem på den här formen, där borde stå ett x också. Men det gör det inte. Gränsvärden kan man ibland hitta algebraiskt. Ibland så kan man bara sätta in x-värden också. Om funktionen är kontinuerlig och definierad i x-värdet för gränsvärdet så kan vi bara sätta in det. Annars kan vi kanske hitta gränsvärde algebraiskt.
Annars så får vi jobba numeriskt och liksom testa oss närmare och närmare det här värdet som x går emot. Och ibland så är gränsvärdet inte definierat och då får vi leva med det. Det var det. Tack för att du har lyssnat. Vi ses i nästa video. Den blir nog lite roligare.